thumbs up. Alltså mannen i Rättviksdräkt. Så släng inte bort honom. Han är guld värd för oss. Det är han som är stångresare. Han är ingift i byn, så han bor här sedan länge. Jag vill börja med att ge honom en kraftig applåd. Jussi Kuismin. Han spelar en av huvudrollerna. Han hade en liten uppgift då till er som står här mitt på, att ni drar er antingen framåt eller bakåt. Ni måste ge resarna lite mer utrymme. De här starka damerna och herrarna som kommer att resa denna vackra stång, Hjortnäs 2009. Ett år har gått fort. Vi står här igen. Och spelmännen som är här på flaket och nedanför är ju byns egna förmågor plus lite lite poplock, sådana som är då kända för den här spelningen. I alla fall, vi kallar oss för Jordnäs Sundarings spelmanslag varje år. Vi ska försöka bidra med idel, vackra, folkmusikaliska pärlor ur vårt digra bibliotek. Det ni hörde från första början var den så välkända, vad heter den? En gång till. Mycket bra. Och sen kommer en annan pärla som vi alltid spelar. Vi har funderat varför vi gör det, för den är nämligen från Gagnef från början. Den så otroligt härliga tansbylåten. Ja, ni hänger med. Tonart, ja. Då kör vi den. Kom, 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 kom,